Jag tänkte bara berätta lite grann vad det är som händer just nu. De här ljuden som du hör som alternerar mellan öronen. Det kallas för bilateral stimulering. Och det är någonting man använder vid traumabearbetning. Man använder det för att båda sidorna av hjärnan aktiveras. Jag brukar säga att det är lite grann som att röra om i en sås så att det inte bränner fast. Genom att hålla hjärnan aktiverad får inte de här tankarna, känslorna, fäste. Oavsett vad du känner, oavsett vad du tänker, oavsett vilken krydda du släpper ner i såsen, så kommer det att blandas och gifta sig med resten av såsen. Tankarna, känslorna sprids ut, hanteras av fler delar av hjärnan. Man skulle kunna säga att vi tvingar hjärnan att aktiveras. Och i det här fallet så är ju det någonting bra. Så bara andas djupt. Och om du vill så kan du också knacka eller klappa på två olika delar av kroppen. I samma takt som ljudet. Och varva mellan högra och vänstra kroppshalvan. Och skulle du nu känna någon aktivering i kroppen, vare sig den är positiv eller negativ, så vila i det att hjärnan och nervsystemet nu tar hand om det tillstånd du befinner dig i på bästa sätt.